Fråga funktionärerna som finns runt läktaren om det här med VIP-biljetter så får ni information om det. Det är en förutsättning idag för att vi ska komma fullt utande av restaurangets tjänster. Som ni ser går vi faktiskt båda lagen på väg in på banan. Vi får se vilket lag vi ska hälsa välkomna först in. Men vi börjar med våra gäster. Välkomna säger vi till Borlänge Bandy. Och där har vi också att Borlänge Bandy har med sig en hejarklack. Får vi se om Svampen är på plats och kan ta en fight med Borlänge klacken. Ja, jag ser att det är 2-3 stycken. Det blir att jobba hårt idag, Svampen. Då hälsar vi hemma laget. Spår Bandy välkomna in på isen. Ja. Vi har ju förhoppningen om att se en bra match, som jag sa.